prata lite bara. Nej. Jag måste lämna landet. Du måste bara få dem att fatta att de där jävla pengarna är borta. Jag har dem. Vad sa du? Pengarna. De är kvar. Okej, om du skulle pitcha serien superkort. Okej, vänta. Okej. Pitchen är superkort. Det handlar om pengar och identiteten och besattheten som pengar. Hur det fuckar med våra huvuden. Medelålders kvinna på Lidingö som är helt utblottad med kronofogden efter sig hittar av en slump 47 miljoner, ett rånbyte. Hon är så panikslagen att hon bestämmer sig för att behålla pengarna. Men självklart är det andra som letar också. Och samtidigt så är det då ett universum som bara vrids tajtare och tajtare och tajtare kring de här pengarna. Och kring att man ska hålla sig fast vid sin egen liksom identitet kring pengar och liksom besattheten att komma dit och vad det får oss att göra. Och det är både tragiskt, livsfarligt och därför ibland roligt. Vad skulle du själv göra om du hittade en väska med pengar i skogen? Jag kanske har gjort det, vem vet? Det vet man inte. Vi brukar skoja om att det är mer personligt tror jag för mig, Mattias och Sara, alltså självupplevd än vad många tror. Eller vad man skulle kunna tro. Det kan vi ta på en egen Skype någon gång. Och gud, jag är så fruktansvärt dålig på min egen privatekonomi. Så att jag skulle, alltså, jag tänker att om man ska tvätta pengar måste man vara så himla duktig på att förstå hur liksom riktiga systemet funkar. Och eftersom jag typ knappt kommer ihåg att betala mina telefonräkningar så skulle jag vara väldigt dålig på att tvätta pengar. Så att jag tänker för min egen skull att jag faktiskt skulle gå till polisen. För att ekobrottsmyndigheterna hade annars hittat mig på en gång. Alltså det hade aldrig gått. Jag skulle faktiskt gå, jag är tråkig på det sättet, jag skulle nog gå till polisen, jag skulle inte våga faktiskt. Du då? Ja, inte skulle jag behålla då. Jag skulle inte våga det för jag är mer genomtänkt. Jag skulle tänka att antagligen är det någon annan mycket tuffare person än jag. Vad skulle du göra? Nej, jag skulle väl ta några tusen nu, kanske. Ja, lite grann. Och hoppas att ingen såg av rånarna när de hittade. Ja, precis. Det skulle jag kanske också kunna tänka mig. Om vi går in då i deg. Vad var det absolut roligaste med produktionen? Oj, vad svårt. Det är liksom som att det är två olika spår nästan. För att det ena är ju materialet i sig själv. Alltså rollen. Att vara en så matig uppgift. Så många scener som man bara shit, jävlar, ska jag få göra det här? Okej, shit, du. Och det som man, när man läser det första gången blir så här, yes, det är den här rollen. Och sen när man ska göra det bara fuck. Så det var ju, och sen att få jobba med Levan i det. Han är extremt krävande. Jag tror det roligaste var nog att regissera Helena och Bianca. Tyckte det var väldigt kul. Jag tycker vi fick en väldigt fin kontakt och jag tycker att de blir väldigt, väldigt fina i serien. Svår fråga. Men det roligaste har varit att Malou är en fantastisk karaktär att spela, för hon är så mycket. Hon är liksom allt. Hon är ju galen och liksom besatt av status men sårbar och ledsen och försöker vara en bra man. Hon är liksom allt. Och det är ju väldigt roligt att få göra en roll som är så mycket. Och jag slåss och jag är inte än. Inte i men, nej, men det är jag fått liksom leva ut så mycket. Och man är också inte som skådespelerska. Framförallt på film och tv så tycker inte jag att man är bortskämd med roller som har det stora spektrumet som hon har. Med vilken karaktär i deg skulle du helst åka på charterresa? Ja, men det är ju faktiskt Malous kompis Joakim. Jag tänker att med honom har man aldrig tråkigt. Alltså, och framförallt om det är charter. Då tänker jag att han vet hur man ska festa. Joakim och Malou. Men nog Joakim etta. Du då? Ja.
jag har redan hyllat honom. Tänk liksom. Åka med honom på charter. Det kommer ju vara fest. Det kan man ju räkna ut. Det skulle vara en upplevelse över det vanliga. Ja, det tror jag. Helt övertygad om. Och jo, Joakim. Han är så rolig. Han är ju komligt galen, men väldigt, väldigt rolig. Visst är han? Visst är han underbar. Älskar man inte honom? Du pratar ju både finska och svenska i serien. Mm. Hur många språk kan du på riktigt? Då är det tre. Det är finska för att mina föräldrar är från Finland. Svenska för att jag är uppvuxen här. Och engelska för att man har lärt sig i skolan. Men också för att min mormor är från Skottland. Ja, men alltså, men jag är ganska bra. Alltså, det är svenska, engelska, georgiska, turkiska och franska. Då kan du liksom alltså, snacka typ eller? Ja, jag skulle säga turkiska, georgiska, franska, så är det så här typ. Jag fattar typ 90% av vad alla säger. Om jag är där så skulle jag fatta 100. Alltså jag pratar bara svenska, engelska, lite franska och norska. Det är väl inte så bara. Du är mer än mig. Vad pratar du då? Engelska, svenska. Ja, ja, men det är de jag kan bra. Eller norska kan jag ganska bra. Jag är gift med norrman ett tag. Hej Malou, vi är från Kronofogden. Men kom in alltså. En månad, då klarar jag det. Kan ni bara göra det ni ska göra och komma ut? Min son står där borta, förstår ni? Min son. Vad vill ni ha? Som din fint. Satte du din hand? Ja, hörru, försök få tag på din jävla snubbe, men han gömmer sig på isen. Får prata lite bara. Jag måste lämna landet. Du måste få dem att fatta att de där jävla pengarna är borta. Jag har dem. Vad sa du? Pengarna. Min far. Jag skulle vilja arrendera bageriet. Det är någonting som är så jävla fishy här. Och det är fler än jag som kommer fatta det. Du är för personal. Malou. Liana.